Här ska jag bestämma det exakta värdet av sinus 45 grader multiplicerat med cosinus 45 grader. Här har jag tur så kan jag ju ta och hämta 45 grader i en formelsamling vad sinusvärdet är och cosinusvärdet. Men har jag inte det så får jag rita en kvadrat och rita en diagonal och så låter jag sidlängderna i kvadraten vara 1. Då blir diagonalen kvadratroten ur 2. Och så sen har vi sin då. 45 grader multiplicerat med cosinus 45 grader. Och vad är då sinus 45 grader? 45 grader har jag här. Det är motstående katet genom hypotenusan. Så 1 genom kvadratroten ur 2 multiplicerat med cosinus och cosinus är närliggande katet genom hypotenusan, alltså 1 genom kvadratroten ur 2. Det här kan jag skriva på gemensamt bråksträck som 1 gånger 1 delat med kvadratroten ur 2 gånger kvadratroten ur 2. 1 gånger 1, ja det är 1. Kvadratroten ur två gånger kvadratroten ur två, ja det är ju två. För när jag söker kvadratroten på ett tal så söker jag det tal som multiplicerat med sig själv ska bli det tal som jag tagit kvadratroten ur. Så här får vi alltså svaret en halv.